En zoobutik på Väla rånades strax före 8:30 på torsdagskvällen. Gärningsmännen ska ha varit beväpnade med ett pistolliknande föremål och fått med sig dagskassan. Vid 21:30 stannade polisen en bil vid Ödåkragården. I den fanns tre män som stämde in på signalementet och männen greps misstänkta för väpnat rån och togs med till polishuset i Helsingborg för förhör. Ingen ska ha skadat fysiskt vid rånet.